Då ska vi se Jonnys parti. Jag fick en massa meddelanden från Nils under partiets gång. Jaha. Han undrar varför jag inte kommer ihåg att exakt samma parti hade spelats mellan Emanuel Berg och Negi i Sigemann-turneringen. Som jag hade kommenterat. Ja. Kommer du ihåg det? Nej, men det är konstigt att inte du gjorde det. Det är ju 10 år sedan. Ja. Vi ska se. Här har vi partiet. Mm. Hur långt var det känd? Jag kommer inte ihåg varianter längre, så det blev lite chansning hela vägen. Men, chansning hela vägen? Mm. Än så länge är det ingen chansning. Nej. Vad hade du förväntat dig att det skulle bli för öppning idag? Najdorf? Eller vad hade du förväntat? Najdorf är en möjlighet, men Tiger spelar ju 5 olika varianter i det. Mm. Detta var inte uppe innan. Nej. Vad hade du trott om B6, de tar B2 och sånt då? Vi har ju spelat det de senaste gångerna med H6 och så sent om B6. Ja. Men så kan det ju bli, det kan ju bli allt med Tiger. Så många som man försöker gissa. Så. Det blir sällan rätt. Men här är det fortfarande teori som du kan. Såklart. Det måste det ju klart. Naturligtvis vara. Ja. Eller? Jo, såklart. Och här också, eller? Det är ju så. Det är ju rörigare varianter. Mm. Kan han spela B4 nu eller ett drag senare eller för 3 drag senare eller, och så förändrar det hela varianten. Står löparen på F8 eller står de på E7? Ja, är H6 spelat eller inte H6? Ja. Är det den riktiga ställningen eller är det bara nästan den riktiga ställningen? Mm. Det är lurigt. Men, men det är den riktiga ställningen, verkar det? Ja, om Nils har sagt det. Ja, så. Han skrev här våldsamt. Men han mest om att jag inte kommer ihåg det själv när jag ändå hade kommenterat det. Så dom B6, här gjorde tydligen Emanuel springer D5 direkt utan att slå på F6. Ja, det är ju en variant. Alltså. Mm. Man kan ju hoppa in på D5 i alla ställningar. Alla sicilianska ställningar, och någon gång är det bra och någon gång är det inte. Jag kommer inte ihåg det riktigt, men jag hade någon idé med att slå den först. Då skrev han nämligen att här kan man ta med springaren. Ja, det trodde jag han skulle göra. Eller det var det han... För då menar han att man skulle göra F5 här, tror jag. Mm. Ja, jag hade någon idé om det. Och antagligen kommer inte Nils heller ihåg de där partierna, men han sitter hemma vid datorn. Han sitter hemma vid datorn och briljerar, exakt. Ja. Så är det ju. Men det får man bjuda på. Ja. Men då han tog med bonden och då hoppade du in. Ja. Och den... Ja, men den kan man ju ta eller låta bli. Mm. Om man tar här. Mm. Jag gissar att du tar så. Ja. Han går hit. Mm. Så visste vi inte om den skulle ditåt eller ditåt. Nej, eller ditåt, nej. Och du får veta nu. Ja. Den kanske skulle stå kvar. Ja, exakt. För då kan man välja. Men vilket av... Vad hade du tänkt? Jag hade inte kommit så långt. Du tänkte du tar det härifrån, om det blir så? Ja. Det är ju... Det är ju nästan så det går att spela utan att man har ett nästa drag här. För att svart är extremt passiv med den där löpan på... Mm. Man spelar positionellt nästan. Ja, kan man säga. Man kan göra det i alla fall. De H5 ibland och kommer in på F7. Ja. Den är svår att ta, den springaren, alltså, för att det är en långt tråkigt parti för svart. Länge innan pjäsen har kommit ut. Så det här var, hade väntat? Ja, det var det ju. Och då kom den? Mm. Jag visste inte om han kunde ge damen. Alltså, jag såg inte att det skulle bli bra för honom. Men,
Det är ju risken att man offrar en pjäs och sen en till, så plötsligt ger han damerna och har en massa grejer. Han kommer väl ha mycket material, men han är fortfarande ingen aning på pjäserna liksom. Det tänkte jag också. Utan det här var tydligen spelat då. Mm. Du tror här. Mm. Och han ska göra kung D8. Jag tänkte han skulle göra kung D8. Det var ju det som var... Detta var tydligen då Berg Negi. Mm. Ja, du var ju med i samma tävling gissningsvis. Så du borde också säkert, komma ihåg det. Men kanske. Men som sagt, det är 10 år sedan. Mm. Det gick vidare så här tydligen. Mm. Slag. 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 Men minns rätt. Ska. Så. Mm. Och vad, hur gick partiet? Vit vann, men svart ska vara okej. Okay. Mm. Jag tänkte det sen kunde bli något sånt. Och fortfarande svår ställning. Två bönder för pjäsen och angrepp. Ja. Får väl tredje också på D6, ja, det, nästan den garanterat. Det hänger ju väldigt löst. Ja. Och igen att svart har inget direkt motspel eller långsamt. Men det här andra, det är nog helt tokigt för honom. Det är så här. Jag var väldigt förvånad över att han inte spelade hit. Mm. Jag hade två drag här. Mm. Både springare H5. Springare H5. Och så tänkte vi att man kanske bara slår dem där. Och slag. Och slår. Alltså, är det inte så? Nej. Alltså svart har lite chanser i alla fall nu. Det är bara en bonde till början. Men det är nog väldigt förlorat ändå. Alltså, hur gör du? Ja, det säger jag inte. Nej, det ska vi göra nästa parti. Mm. Ja, men den är ändå lite off just nu. Ja. Och torn till B8 och sådär. Ja, kanske torn till tredje raden eller något sånt, så jag kan göra. Man gör kanske det här först. Torn till B3. Mm. Då får jag göra kung C1 istället. Mm. Och så torn. Torn D3. Det kan vara att det Ja, det är bonde med. Mm. Men okej, detta var den ena varianten. Ja. Den andra var att spela damen till. Damen till H5. Så. Mm. Jaha. Slag och E5. Vad vill jag slå här? Nej, jag vill göra E5. Jag vill göra E5. Ja, så. Du menar att det är farligt? Ja, lite. Men du hotar inte om kungen inte är i schack. Men jag... Det ser ju jättekonstigt ut alltså. Men jag gör så. Det kanske tåntar det smart. Då blir det en ställning där vi spelar. Jag kan spela liknande med istället för dem H5 sätta kungen på damen på G3. Jag såg också den. Men vet jag inte. Mm. Den, jag vill gärna göra torn B8, men ja, det finns också. Dem G3. Slag och E5. Men nu hänger du inte på F7 hela tiden, så kanske jag kan ta den. Mm. Ja, det är ju rörigt detta också. Mm. Det är ju, alltså, du kan inte räkna med torn B8, att den skulle komma här.
Nej, jag såg ju möjligheten, men jag tänkte om han gjorde det så, så var det inte bra längre. Nej. Och vad hade du förväntat dig för dag? Löpa G7 så är det som det enda kritiska. Ja. Och det är möjligt att springa H5 är det bästa. Ja, och så får man spela och då säger han inte helt. Men det kan ju finnas något annat lag här också. Det är dumt. Det är ju långt ifrån omöjligt att det finns andra lag. Mm. Men efter det här är det slut eller? Ja, ja. Det skulle jag gissa. För nu får han inte ens fångat in när han får inget material. Nej. Den kungtar F6. Mm. Den och den. Ja. Ja. Jag säger F5 så säkrar mina pjäser och har två extra bönder och har angreppet och han har ingen koordination. Det ser ut som att han inte heller hade någon tid. Ja, till sist, det tar ju lång tid att få upp dåliga ställningar. Mm. Ja, här kan man då välja massa olika drag. Ja. Det du spelar var löpar till E6, vad tror du kanske? Ja. Men det här ser väl också bra ut. Mm. Här kan man ta tornet kanske. Ja. Men det här ser också bra ut. Och sen kom det med offret här. Man bara vet att man vinner, eller? Ja, just det. Man har inte räknat. Inte, nej. Nej, man har inte räknat ända till matt eller så. Man vet att man vinner. Vi kom väl upp i 5 bönder till sist. Jag hade extra mot en pjäs. Och han har fortfarande ingen ordning på pjäsen. Ja, vi kan se här. Du fick... Man har gjort kung H6 här. Ja, Tornslå D6. Tornslå D6, schack. Du har fått in allting där. Nu fick du in den. Mm. Också en liten... Bra. Ett litet skämt till sist ändå. Ett litet skämt? Efter de slår ett schack. Så är det avdragsmatt, faktiskt. Inte i det draget, men i detta. Nästan. Just det. Nidoff-varianten är väldigt farlig att spela för båda spelarna. Ja. Ett felsteg och det är godnatt. Och det var väl precis vad som hände här. Ja, det... snubbla till där med kung E7 istället för kung D8. Så, så det är det svårt att rädda sig. Mm, så det är egentligen är det kanske här då. Att det är stor skillnad på kung D8 och kung E7. Ja, det är avgörande skillnad. Mm. Och det är klart man kan tänka ut det. Och det är mycket bättre om man vet. Ja, men det är så mycket man ska veta innan partiet. Det är så mycket man inte vet. Men det var skönt med en vinst efter en lite jobbig början. Det var det en dålig start och så en vinst idag i alla fall. Så. Men du fick ju faktiskt en remi igår. Det kunde mycket väl varit en förlust till igår. Ja. Så att 1,5 av 3 på de här tre partierna blir ändå bra. Ja, det får man säga. Kan jag leva med eller det får jag leva med. Så, så att back in business. Ja. Utmärkt. Vem har du imorgon? Lukando. Okej, okay. Han är ju inne i en tung period. Ja. Han har förlorat 2 raka. Mm. Ser jag. Men då är du svart imorgon. Jag är svart imorgon, ja. Ja, ja, turneringen fortsätter. Ska det? Vi har inte kommit så långt och Tiger ledde ju precis innan. Så. Mm. Ja. Du slår Tiger, Tiger slår Westerberg. Det kan bli lite så. Ja, det går runt. Snart slår Blomqvist någon. Jag kan inte slå dig för han är redan mött. Ja. Nej, men så är det. Så det är väldigt jämnt. Mm. Snyggt. Ja. Tack så mycket. Tack. Tack själv. Lycka till imorgon.